då ska ni göra film review. Film review har flera olika delar. I alla fall den börjar med första delen som heter The Story. Så The Story är egentligen som när ni brukar prata med en vän till exempel. Du förklarar en film som du tycker om. Och då brukar du oftast, innan du säger att den är bra eller dålig, så berätta vad den handlar om, vad filmen handlar om. Och då brukar då ingå en sammanfattning. Till exempel om vi tar Jurassic Park. Det handlar om några forskare som åker till en ö. Och den här ön, de upptäcker att det finns riktigt levande dinosaurier. När de är i den här ön så släpps dinosaurierna fri på något sätt. Alla flyr för att klara sig och under resan när de försöker klara sig så upptäcker de massa saker om varandra. Och till slut när de lyckas överleva och fly så blir allting bra. Så det där var egentligen en extremt snabb sammanfattning av Jurassic Park handlar om. Finns det självklart så mycket mer. Men innan man börjar prata om detaljer, som händelser eller någonting man vill prata om, en specifik händelse, så måste man göra en sammanfattning. En annan sak som kan finnas i en sammanfattning är när jag tittar. Till exempel, vad är det för typ av film? Är det en äventyrsfilm? Är det en science fiction-film? Är det en kärleksfilm? Man kan också skriva om när det utspelar sig i historien. Är den i dåtid, 1800-talet, är det nutid, 80-talet, 90-talet? Man avslutar med vad är den viktigaste delen i filmen? Tycker du var viktigast i hela filmen? Det är alltid någon scen, någon händelse, en viss person som säger något. Den där delen kommer sen forma vad du skriver senare.